Ja, här sitter jag och min fästmö Louise. Hej, Vad är det vi ska hitta på idag? hej! Idag ska vi göra varsin Yarny. Ja, precis. Den här otroligt mysiga karaktären från det smått fantastiska spelet Unravel. Jajamän. Trots sina brister i gameplay så är det otroligt mysigt att spela och titta på. Jag älskar det. Det verkar inte vara alldeles för svårt att göra en sån här Yarny, va? Nej, man behöver rött garn, vitt garn, Ja. och ståltråd, vad tung den var. En tång. Ja. Och det skulle vara gel, men det hade vi inga. Nej. Säkerhetsnålar. Säkerhetsnålar, det skulle kunna gå lika bra där. Mm. Ja, men det är inte svårare än så alltså. Nej. Nej, men då sätter vi igång och gör varsin gör ni helt enkelt. Nu har vi gjort eller en liten ett litet skelett kanske jag ska säga. Ja. Man ser. Får jag kolla det inte? Ja. Jo, men jag är. Ja, men är du på rätt spår? Ja, ja. Ja. Och nu då? Det var ett litet trixande, men så här ser den ut nu. Nu ska han få lite garn på sig också. Okej. Okay. Börja vila helt enkelt. Jajamän. Ja. Med rött garn ska vi börja med nu. Ja, då är Yarning klar. Det tog lite tid, men ja. Fin blev den. Vad fin den blev. Ja, hur blev din då? Jag tycker att det räcker att vi visar upp den där som du har gjort. Jättefina Yarning, för ja. Jag blev inte så himla. Du är inte nöjd med din? Nej. Okay. Den kändes inte riktigt. Men det var väl ett roligt tidsfördriv, så att. Ja, men jag ville se hur din blev. Ja, men det. Vi behöver inte prata om det nu. Nej, men det räcker så. Okej.